Jag har växt upp med en palett av olika människor, så att man har blivit en sorts kameleont. Och eftersom man håller på med musik så har man blivit en musikalisk kameleont. Jag älskade att vara med i programmet, men det som framförallt var kul var att skapa numren liksom. Looking good, ready to soundcheck. Okay. Ha ha ha.